Det är förbjudet att köra bil i det här området. Men du kanske inte kan läsa svenska skyltar. Ja, men är du blind kanske? Är det jag som kör? Hunden ska sluta pinka på våra plattor. Lyssna inte på den elaka gubben, prins. 27 augusti så lånar ni min trädgårdsslang. Behöver den nu. Ska du vattna nu i mars? Du, om du vattnar dit så vattnar jag mitt. Rädda livet på honom! Honom. Rädda livet på honom, Peter. Saknar dig. Det är inte så lätt att ha livet av sig som man tror. Vill du gifta dig med mig? Ja! Va? Ja, det vill jag! Fett! Fan, sjukt. Håll på att dö.